välkommen till årets upplaga av Dalakampen. Utmaningar runt om denna friidrottsanläggning väntas för barnen i alla åldrar. En rolig dag med mycket skratt och lek och extremt entusiastiska och välvårdade ledare. Välkomna till detta årets... Nej, bryt! Hej och välkommen till årets... Vänta. Dalakamp heter det. Välkommen till 2017s Dalakamp. Jajamän. Ja. Vi står här på Prästholmens IP. Klart. Det kommer bli jättekul. Woo! Förra året var en riktig succé och vi hoppas detta år blir ännu bättre. Ja. Nu ser vi att himlen här börjar spricka upp också. Everything for us. Vi ses. Vi drar ju Dalakampen hela nästa år också. Men fan, bulle! Ja, det där är mina. De rör inte. De ska jag ha under hela den här dagen. Idag kommer jag för er genom en plats. Genom ondska och glädje. Idag kommer Erik Tjels vara speaker för denna dag. Välkommen till Dalakampen. Men kan du vara tredje banan istället? Why are you not a banana, Robin Green? Ska jag svara? Av personliga skäl så har jag valt att avstå från deltagandet av att vara banan i år. Det är sant. Nej. Det öppnar chanser för nya människor att kliva in. Liksom. Och jag vill ju hjälpa andra. Obehagligt det är. Hej Erik. Ja, och käka upp då. Erik, vad har du för förväntningar på dagen? Mina förväntningar på dagen är att alla sköter sig som det ska. Annars de får stryk. Jag svär bror, det blir keff. Jag svär bror, jag blir keff. Alltså, det blir keff alltså, vi becknar då. Jag ska vi fråga dem här då? Vad heter ni då? Maja. Maja och Fia. Vad heter du då? Arvid. Arvid. Ha. Jag vill vinna. Du vill vinna du? Och jag Fia. Vill Fia också vinna? Ja, jag vill. Vill Arvid också vinna? Mycket vinnare här idag då. Vad är det då? Det här är mikrofon. Vad tycker du om vädret? Mm, det är för jävligt. Tycker jag också. Hoppas vi på bättre. Ja, jag hoppas på väldigt mycket bättre. Men det ser ganska mörkt ut. Ja, det här var ju fan illa. Ja, jag hoppas väl på bättre väder. Och nej, det känns att det kommer bli roligt idag alltså. Tankar innan uppvärmningen börjar. Jag är fett peppad ändå. Alltså jag känner att vi behöver värma upp, komma igång lite allihopa. Humöret måste byggas upp. Så känner jag. Intressant. Har du några tankar innan uppvärmningen? Jag tycker alla barnen ser riktigt taggade ut. Tycker det, ja. Vad tycker du om ledarna då? Tycker de också ser taggade ut? Ja, i alla fall de in i mitten. Ja, det gillar vi. Stabilt. Initiativ, det är liksom det vi på BF grundar på. Liksom. Det är bra. Ska vi springa? Vi ska springa! Nu kör vi! Kom igen grabbar, kom. Oh, Moa, kom. Det är intervju. 4 mål på 2 matcher på landslagsläge. Vad känner vi om det? Rätt så bra. Här går undan. Har du någon kommentar? De var snabba. Bra. Kommentar. Fy fan vad jobbigt det var. Man får inte svära i TV. Det var jobbigt.
bra. Idag, eller i årets aktivitet så har jag kulstötning. Är du beredd, Arvid? De är jätteduktiga. 10 av 10. Helst skulle jag vilja vara banan. Men jag är dyngförkyld. Jag har krigat mig hit. Det går bra på bollen. Och de verkar ha roligast på längdhopp. Där ser de ut av superkul. Utöver det så har jag inte så mycket att tillägga. Vidare till resterande av sporterna. Här står vi med gästvloggaren Jenna. Ja, hej! Har du någonting att tillägga om dagen? Det är kul. Kul? Ja. Vad är din favoritsport här? Vet du den här? Kula! Kula är jättekul. Tack, vi återkommer. Har du koll på läget? Jag har ingen koll, men jag vet att eleverna har det, så jag kan ta det lugnt. Jag vill bara säga att dagen har gått bra hittills och de är jättebra att kämpa på, så det är roligt att se. Har du någon favoritgren idag? Nej, det är roligt här vid längdhopp och stå och kolla på hur duktiga de är och hur de kämpar, tycker jag. Ja, så det är roligt. Nej. Här, ta den. Jag ska gå och hoppa nu. Du tar med den till hoppet, Jakob. Jakob, gör det bara! Då kommer August här till över. Heter han August? Heter du August? Nej. Jo. Va? Nu det är dina ord nu. Får vad ska jag göra? Du får gå och intervjua folk. Ja, jag ska inte göra det till att börja med. Nej. Jo. Vad ska jag göra för då? När ska vi ta? Jag vill... Petter. Ja. Vad tycker du om dagen? Jo, jättekul. Många glada barn. Vem är snabbast här då? Nummer 7 var riktigt snabb faktiskt. Sprang under 10 sekunder, så jag är imponerad. Ja, det är bra löpning av Julia, fast hon ligger sist som vanligt. Kom igen då, Julia! Nej, det var som jag hade tippat faktiskt. Julia, du ska intervjuas nu. För jävligt. Barn som får bära en banandräkt. Sluta vara så jävla för... Vill du med ut och... Nu tappar jag. Snön. Suger det kallt. Suger allt. Suger. Benne. Du suger. Tyst. Prosit. Prosit. Nej, men... Var tar du din jacka som du hade på dig då? Bilen. Jag vill ha refrängen. Leka! Rullar runt och leka snor. Men alltså, alltså Robin! Welcome. Seriöst? Alltså Robin, seriöst? Men du förstör! Nej! Vill du med ut? Nej. Vill du ut och bygga snögubbe? Du. Oh, vad varm kroppsvärme. Den kramar mig. Alltså inte för att vara sån, men alltså jag var ju coolare när jag gick i ettan. Fan vad ful Robin är, alltså. Jävla Och så ger han en ansiktsbehandling. Kanske en så här plastikkirurgoperation på näsan. Han är bara så, alltså, se nu. Sluta! Hallå, hallå. Hallå. Hallå, sjuringe. Ahoj, tjuska. Ja, men vi har Mattias Persson här som har kommit ungefär för 3 timmar för sent. Och han har tagit körkort idag.
Vad säger du om det? Det är för jävligt. För jävligt? Jag borde inte ha körkort. Nej. Det kan vara den största skrällen som har hänt i Mora. Blatt är mitt i vägen, blatt är mitt i vägen. Woo! Ska vi tävla till höjdhoppen? Och gott på gatan. Ja. Kom igen nu hoppar de höjdhopp här. Woohoo! Vilket hopp! Ja. Var du bäst? Jag är bäst i höjdhopp. Ja. Testa på det kula. Ja. Gick det bra där också? Ja. Vad har varit roligast då? Höjdhopp. Höjdhopp. Ja. Så vill vi se, får vi se till hopp nu då? Ja. Ja. Vad har du för kommentar? 74. 74? Ja. Ja. Vad duktig du var. Ja. Är det högsta hittills? Jag är högsta 41. Ja, högsta 41. Ja. Vad bra. Kung! Give me five. Vad ska du göra resten av dagen nu då? Äta McDonalds. Ja. Åh, jag ska också på McDonalds! Ja. Snyggt. Vi älskar McDonalds, eller hur? Ja. Säg, vi älskar McDonalds. För då vill du kolla in kameran och säga att barn och fritid är det bästa programmet. Ja. Säg det. Barn och fritid är det bästa programmet. McDonalds. Vi älskar McDonalds. Ja. Jag längtar Maja så mycket. Jag längtar med Majas kompis. Åh, bra. Jag älskar dig så mycket. Nå. Vad vill du lyssna på för låt? Vingarna pengarna. Vad vill du ha för låt? Vingarna pengarna. Pappa låt. Pappas låt. Köpa vingarna pengarna. Ah! Köpa vingar på pengarna. Och flyga högt över ägarna. Hej! Hej! Kan jag få high five? Tack. Ska du intervjua han? Fråga vad han heter. Nej, inte du. Jag heter Mattej. Vad heter du? Fia. Fia. Hur gick det? Bra. Det gjorde det? Ja. Okej, tjejer. Vad ska vi göra då? Ska vi sjunga lite? Ja. Ska vi sjunga lite? Home. Ja. Vad ska vi sjunga då? Home. Home. Home, vad är det för låt? Hur går den? Home. Nu bara, då går den här. Det. Ja! Jag kan inte låta den. Det här blir en syn vi inte kommer se ofta. Ulla Andersson ska tränga 60 meter. Jag ser jävligt taggad. Ulla har ett personbästa på 8,27 nämligen på 60 meter. Det är skolrekord. Ulla, nu får du jogga fram till starten om du ska hinna. Spring du, Ulla. Ulla har inte det bästa löpsteget idag, men hon är med i matchen ändå. Hon springer som en krabba på sidan. Heja, heja! Heja, heja! Heja, hela vägen! Hela vägen! Hon är snart i mål nu. Hela vägen, hela vägen, hela vägen! Du är snart i mål! Du är snart i mål! Där är hon i mål! Och där är hon i mål! Vi är taggade idag! Vi är riktigt taggade idag! Oh! Vad dåliga ni var! Det här är inför studentveckan. Jag vill riktigt klassen. Är vi taggade idag? Då ska ni. Jag vill riktigt jävla taggade idag. Okej, ni ska reda till. Okej. Klassen, är vi taggade idag? Är vi jävla taggade idag? Kan du säga tack klassen nu? Tack klassen. Okej, det här är tack för B15 för alla de här åren. Eller hur? Ja. Peace out. Hjärtligt välkomna allihopa till den årliga banankampen. I ena hörnan så har vi veteranen Bananiboy. Och i andra hörnan så har vi nyinkomlingen Bananigirl. Vi kör 3, 2, 1, kör! Och de börjar starkt här i början, Bananiboy. Laxar runt med sina armar för att kanske komma fram lite snabbare. Jag ser att Bananigirl kämpar att ta sig fram i första sträckan här. Men det går bra. Men åh, jag ser ju den här och tror att de börjar bli lite svettiga. Men vad är det jag ser? Vad är det jag ser? Bananiboy fuskar. Han puttar tillbaka Bananigirl. Och han tar ledningen.
Ja, vad är det jag ser? Luven dröjer i på hög nivå. De kryper fram. Bananiboy vinner. Han tar ledningen. Det står 1-0 till Bananiboy. Ja, det var starkt sprunget av båda deltagare. Och jag tror att det här inte är det sista vi har sett av båda.